Ja, då är vi tillbaka i Västerås och SDs landsdagar. Ny gäst här i studion. Jag säger god lunch. Klockan är 12 till Charlie Weimers, Europaparlamentariker. Jag lyssnade på ditt tal som du höll här inne i salen tidigare i morse. Och du sa att EU är ett politiskt projekt som går åt fel håll. Du öppnar för att gå ur unionen om maktöverföringen till Bryssel går för långt. När är den där gränsen nådd? Ja, det finns ju förslag i Bryssel på att frånta medlemsstaterna vetorätten inom bland annat skattepolitiken vad gäller EUs budget. Det skulle ju innebära att EU kan införa direkt beskattning på svenska folket. Det skulle innebära att en majoritet av länder som är mottagare av nettomottagare av EU-medel kör över mer sparsamma länder som Sverige och ökar vår EU-avgift radikalt om vi inte sitter där med vetot. I ett sånt läge behöver Sverige en rejäl debatt om EUs vara eller inte vara. Där är vi inte nu. Det som vi ser framför oss under de närmaste åren, det är att Sverige måste genomdriva en ny EU-strategi där vi är tuffare i förhandlingarna gentemot de andra medlemsstaterna. Folkomröstningar i Sverige oftare? Precis som vi gjorde med EMU, där vi fick ett undantag, vi har kvar den svenska kronan, så borde vi ha gjort med coronafonden som nu kommer kosta svenska folket mellan 150 och 200 miljarder kronor. Om vi hade folkomröstat så hade Sverige, bedömer jag, fått ett undantag från coronafonden, och ryktet säger att det fanns med som en del av förhandlingarna redan då. Om vi tittar då på detta och det vi har lyssnat på inne i salen här, varför ska vi inte lämna redan idag då? Ja, det handlar ju bland annat om att vi har en exportberoende industri. Det handlar om att vi inte har en beredskap i nuläget för att gå ur. Det handlar om att svenska folket är för ett fortsatt medlemskap. Och vi vill naturligtvis lyssna på folkviljan. Vi respekterar att en stor majoritet vill vara kvar i EU, men vi hör ju samtidigt från opinionsundersökningar att en massiv majoritet säger nej till EU-skatter, säger nej till Europas förenta stater. Och det är den opinionen som vi vill tvinga de andra partierna att förhålla sig till genom att vinna EU-valet helt enkelt. För det var min nästa fråga. Hur viktigt blir det här för ert parti när det är dags för EU-val i sommar? Ja, vi tänker ju peka på det som har hänt historiskt, att de stora svenska partierna, Moderaterna, Socialdemokraterna, släppte igenom coronafonden och pekar på de strider vi står inför framöver, som exempelvis då handlar om förslag om massiva maktöverföringar inom allt ifrån skattepolitiken som jag nämnde, men även utbildning, hälsa, ett europeiskt försvar. Och vi kommer helt enkelt föreslå att väljarna bestraffar dörrmattepolitiken som har bedrivits till förmån för en tuffare linje, så att vi får en ny EU-strategi. Men det är en ny EU-strategi, men vi ska inte lämna nu, om jag förstår det rätt. Så är det. Om vi tittar då på Sverige som land i förhållande till och den geografiska position vi har uppe i kalla Norden, så har vi stora Europa, vi har krig i vår närhet, vi har en svag krona, vi är på väg in i NATO. Det är ett nytt landskap i Europa och i svensk politik på många sätt och vis. Skulle Sverige klara sig idag utan EU? Som jag var inne på så har vi idag inte en beredskap för att stå utanför EU. Det vi måste göra är ju naturligtvis att exempelvis utvärdera vilka för- och nackdelar det svenska EU-medlemskapet har haft. Vi måste ha tjänstemän som kan förhandla handelsavtal, vilket vi saknar idag eftersom EU gör det, och våra vägnar. Vi måste titta på det brittiska exemplet och se vad som händer med Storbritannien utanför EU. Vi har inte det slutliga svaret där, skulle jag mena på. Men den här utvecklingen som vi ser, det finns ju då förslag på att konkurrera med NATO i form av europeiska väpnade styrkor. Det finns inte bra.
Nej, det är absolut inte bra, därför att det finns en gammal dröm i länder som Tyskland och Frankrike på att klippa banden med USA. USA som utgör den säkerhetspolitiska garanten för den ordning vi har i Europa. Det vill inte vi. NATO är dessutom ett mellanstatligt samarbete. Är det så att NATO vill gå in och stötta ett land som har blivit anfallet, så bestämmer Sverige själv på vilket sätt vi vill stödja det landet. Om Bryssel, centralisterna i Bryssel får som man vill, så blir det en ordning där man med kvalificerad majoritet utan svenska veton kan inrätta olika slags operationer i EUs namn med militär personal som bär EU-flaggan på sig, där Sverige måste bidra. Det är en överstatlig ordning som vi värjer oss kraftigt emot. Men om vi tittar då på världsläget, vi har en amerikansk president nu. Vi hade en tidigare Mr. Trump som var president. Han satte hårt mot hårt med NATO och pratade även om att USA skulle lämna NATO. Är det inte bra då i ett sånt läge att Europa står på egna ben? Om Europas medlemsstater inte har egen försvarskapacitet, så står vi inte på egna ben. Och jag uppfattar det Donald Trump gjorde som en väldigt tydlig signal till Europas länder att det är slut på att åka snålskjuts, att inte lägga några egna resurser på sin egen försvarskapacitet utan förlita sig på USA. Det som håller på att hända nu, som är väldigt positivt, det är ju att Sverige, Tyskland, Polen, hela Europa faktiskt börjar att bygga upp sina försvarsmakter. Det är på så sätt vi kan stå på egna ben och vara mindre beroende av andra. Jag är övertygad om att det i Washington DC, oavsett vem som är president, finns en insikt om att USA och Europa borde stå samman, inte minst när vi står inför ett hot från både Ryssland och Kina samtidigt. Om vi då tittar på Sverige som då medlem i EU när det kommer till då handel. Vi är återigen ett litet land med en egen valuta som just nu är skral i värde både till euron och till dollarn. Vår handel med Kina på ena sidan, USA på andra sidan, där är spänt läge. Ja. Skulle det inte bli väldigt svårt för Sverige att stå utanför EU det läget? Att det är därför som vi inte säger att Sverige borde gå ut ur EU imorgon. Vi är medvetna om att Sverige är ett exportberoende land. Vi tittar på Storbritanniens arbete med att upprätta egna handelsavtal, exempelvis med USA, med Indien. Och vi får ju lov i framtiden att dra slutsatser av det. Samtidigt som vi drar slutsatser av ökad protektionism inom EU, en större svårighet för EU att sluta breda, djupa handelsavtal med motparter runt om i världen. Om det blir fallet så minskar ju argumenten till förmån för EU utifrån ett rent handelsperspektiv. Jag tycker EUs förhandlingar just nu på teknisk nivå med Indien är en viktig fingervisning om i vilken grad EU i framtiden kommer att vara en tillgång för oss svenskar i handelssammanhang. Du som SD-politiker från Sverige, hur lätt eller svårt är det att bedriva SD-politik i EU idag? Jag skulle säga att det är både och. Å ena sidan så har vi haft en progressiv majoritet i Europaparlamentet som har drivit igenom väldigt långtgående ingripande lagstiftning på många områden, inte minst på klimatområdet, där man vill från majoritetens sida tvinga alla villägare att renovera sina hus för en halv miljon kronor. Man vill tvinga fram renoveringar av hyresfastigheter som kan höja hyrorna med 30%. I den frågan så har vi ju känt att det har varit svårt att nå igenom, men när det här kommer till befolkningens kännedom så blir det ju en reaktion. Det är därför vi kommer lyfta det i valet. När vi tittar på migrationsfrågan så finns det en majoritet i parlamentet som vill ha en EU-kontroll över migrationen. Samtidigt så ser vi ju att
när vi började driva att EU faktiskt ska finansiera fysiska gränsbarriärer vid den yttre gränsen, så fick vi omkring 100 av drygt 700 ledamöter på vår sida i början av mandatperioden. Nu börjar vi närma oss en majoritet, och jag är övertygad om att det kommer att bli en majoritet för att säkra den yttre gränsen, för att flytta asylprocessen utanför EU, för att eskortera båtarna tillbaka till sina ursprungshamnar i Nordafrika under nästa mandatperiod. Men det låter som du är ganska nöjd med det jobb ni ändå gör, och att Sverige ändå är en del av EU. Jag ser att Sverigedemokraterna kan påverka. Vi gick till val på att försöka stoppa islamismens utbredning i Europa. Vi fick med oss kommissionen på att stoppa utbetalningar till Islamic University of Gaza som drivs av Hamas. Vi är på väg att få till stånd ändrade utbetalningsregler för bidrag till organisationer så att inte islamister får del av våra skattepengar. Så även om de stora tendenserna har varit problematiska under den här mandatperioden, så ser vi ju att vi Sverigedemokrater ändå kan göra skillnad. Det där får bli det sista här. Nu är det ett par dagar kvar på landsdagarna här. Vad ser du mest fram emot nu? Ja, men lyssna på alla intressanta debatter och sen så... Omröstning klockan 14 om EU-frågorna, och när jag är nere i Bryssel så träffar jag personer som Guy Verhofstadt och Ylva Johansson. Här får jag träffa en massa partivänner, så den sociala samvaron och vänliga blickar, det är någonting som jag gläder mig åt här. Tack för att du kom till vår studio.